Här är jag avslappnad, här är jag inte avslappnad, här är jag liksom, här kanske jag pressar på för mycket, här pressar jag på för lite, och vart ligger jag rösten någonstans, såna här saker. Då, man ändrar liksom rösten hela tiden efter vad man vill säga. Och hur man vill säga det, och till vem man säger det. Så det är jättemånga olika faktorer som spelar in. Som person inte vill ta plats, för det kan vara så många gånger, jag vill inte. En del tar så naturlig plats liksom, kan stå på en stor scen. Och det är väl självklart att jag ska större prata, men har man lite sån här, vem är jag som kommer här? Lite den känslan. Då kommer det ut i rösten, men om man kan få sig själv att låta säker, då kanske man samtidigt kanske... Sparka bollen kanske till samma hörn 20 gånger. Mm. Och så repeterar man, och så repeterar man, och så repeterar man, och så till slut så sitter den där, då vet man att nu ska jag in den där, då ska jag göra så. Eller hur? Det är samma med rösten, alltså ju mer man tränar medvetet med någonting ofta, ju mer vänjer sig kroppen. Som med allt annat, vi är olika, och vi har olika utgångslägen, och därför så är det viktigt att man känner efter, att man liksom lär känna sig själv. Det är där den här kursen heter, lär känna och utveckla din röst. Nästan sån här. Jag har gått hela tiden. Jag får gärna fokusera på andningen mer än på armarna. Handen som ligger på magen och lyftas upp så högt som möjligt. Medan den andra ligger helt stilla. Den som ligger på bröstkorgen får inte röra sig. Så man gasar på lite. Om det här är munhålan från sidan sett och det här är gommen, så känner man som om det är liksom det öppnar upp här inuti, eller hur? Det heter när vi gör de här övningarna. Ska man försöka hålla den och så? Ja, man precis, man försöker hålla den. Men du, alltså ta in luft och sen. Men man ska ändå ha ett stöd hela tiden, ja, en sådan spänning. Liksom, ja, precis. Är... Det som händer nu, det är så här. Så, utan bara slappna av och sätta ett avslappnat. Förstår du vad jag menar? Blåser upp en ballong inifrån. Mot sig så är det liksom. Precis, precis. Ja. Och öppenheten i gommen, försök att hålla kvar den. Och hakan får gärna falla ner lite så. Man kanske gör ett uppdrag, ett reklamuppdrag, och så ska man spela in någonting. Så ska det liksom sägas väldigt mycket på kort och sådär. Och då har man inte så mycket tid att andas. Nästan som när man blir snopen eller förvånad. Fast på ett behagligt sätt. Och så öppnar man upp. Får gärna med stora cirklar. Ja, det är fantastiskt. Det här är väldigt roligt. Därför att nu var ju de bästa... Så din röst lät ju bäst på de tre orden. Ja, det är faktiskt det. Och vet du vad? Jag känner i kroppen. Jag känner liksom i spänning och allting. Det är läskigt. Ja, det är häftigt. Ja, psyk. Vad betyder liksom, det här? Vad är det här? Alltså du kan ta tillfälle till att när du andas, alltså andas lugnt, alltså pausar, läsa nästa rad innan du börjar läsa den högt. Ja, okej. Det begränsar oss socialt. Vi drar oss också undan det vi skulle vilja göra. Utnyttjar inte vår egentliga kapacitet. Ja, men det här är ju jättebra, för jag kan få göra något under tiden. Jag behöver inte gå igång på att det är en paus, att jag blir nervös. Så det är ju jättebra. Man tänker för mycket helt enkelt på det som har varit eller på det som kommer. Men man är inte här och nu. Man har svårt för att liksom bara
vara här och nu och uppleva det som händer just nu. Jag tror det är jättebra om du kan göra det nu, de här dagarna. Försöka vara så mycket närvarande som möjligt med dig själv och med din röst och med oss och allt som händer. Man kan kritisera någon för att man kanske själv har problem med det. Att man själv inte vågar eller man själv liksom har några hämningar där som man... Och då blir det lätt att kritisera, det är lättare att kritisera någon annan än att ta tag i ens egna problem liksom. Mm. Vi tittar på hundarna till exempel när de skäller. Det är inte det här... Utan det är hela kroppen. Liksom det är hela... Man ser liksom hur det liksom hoppar till i kroppen på dem. Nu kommer den, kom. Du inte göra fel. Nej. Heter i det allvarliga. Ja. När jag blir allvarlig, då blir jag ofta väldigt barsk. Ja. Det är liksom nödvändigt att få det sagt, men kan man säga det på ett sätt som uppfattas... att man uppfattar det allvarliga i det utan att det blir barskt och negativt. Utan att man liksom blir kanske skrämt då. På ett bra sätt. Ja. Men så är det rösten som, ja, som spelar mig spratt. Alltså, det är inte jag som pratar. Vem är det som pratar? Ja. Det är någon annans röst. Det ska inte låta sådär. Så där tänkte inte jag att den skulle låta. Nej, för du hör någonting annat i ditt huvud. Men rösten gör inte som du vill. Nej. Aldrig. Ja. Aldrig när det är skarpt läge. Ja. Riktigt då. En enda situation. Att tala offentligt. Så har över hälften av svenska folket fobiska besvär inför den situationen. Tanken på att tala offentligt är lika med nervositet, sänkt prestation, negativ förväntan. Det gick dåligt förra gången. Nervositet igen. Ny dålig prestation och så vidare. När jag upplever att du talar offentligt så kommer nervositeten att slå fortare. Tanken på bilden att du talar offentligt skapar nervositet. Därför kommer din erfarenhet av att du behärskar situationen att göra att du också gör en bra prestation när du verkligen ska tala offentligt. Se mig själv som jag skulle vilja vara, som jag skulle vilja låta. Let our souls rejoice.